Idag i konfliktzon så kommer vi prata en del om hur medieklimatet har förändrats de senaste åren. 2015 bedömde jag själv att det kunde inte bli mycket värre. Och det visade sig att jag hade fel. 2016 blev avsevärt mycket hårdare, för att inte tala om hur 2017 har startat. Det vi ser är ett skifte i medielandskapet. Och med oss idag så har vi Fredrik Antonsson som driver bloggen I otakt. Eller det alternativa mediet I otakt. Välkommen. Fredrik, du och jag delar ju en hel del erfarenheter numera. Från att ha blivit rätt hårt attackerad av det som vi kallar för det traditionella medielandskapet. Du nu senast i Sveriges Television. Ja, jag blev ett namn helt plötsligt. Ja, du blev ett namn. Mm. 5 minutes of fame. Nej, 15 skulle jag vilja säga. Det har ju hållit i rätt länge. Och tidigare har jag ju varit känd under mina alias. Tokmoderaten, sjätte mannen, I otakt. Nu var det Fredrik Antonsson helt plötsligt. Nu blev det Fredrik Antonsson. Hur mår du idag efter det? Jag mår fantastiskt bra på ett sätt. För jag har fått väldigt mycket stöd från väldigt många människor. Däribland dig, Johan. Och som har varit med om samma saker nästan. Och väldigt många människor, både kända och okända, som har skickat glada tillrop och hurrarop. Men mitt i allt detta så utvecklar jag någonting som jag inte varit med om tidigare. Med ett skyhögt blodtryck och en vilopuls som var helt absurd. Och någon sorts känsla av att vara jagad. Jagat villebråd. Och det var väl det som SVT lyckades med då, kan man säga, att få mig lite ur balans med den artikeln som de gjorde. Vad man ska säga om artikeln, de svaren som jag svarar på SVT-journalisternas frågor, de stämmer med de svaren som jag gav. Det är ingenting som är förvrängt där. Men man gav den Facebook-sida som allting handlar om, Rädda vården, man gav den ett antal mindre smickrande omdömen. Som att det skulle vara en skräcksida för att skrämma svenskarna över att svensk sjukvård inte funkar och så vidare. Och att jag på något sätt skulle ha en dold agenda med detta. Har du några själv några tankar kring varför så att säga, det traditionella medielandskapet eller de traditionella medieaktörerna, varför man agerar på det här sättet? Jag menar, de säger själva att det är viktigt att lyfta fram de anonyma namnen bakom. Mm. Men har du någon annan känsla av varför de går så hårt på? De säger ju att vi är makthavare. Och det är väl rätt trevligt att du och jag har gått och blivit det på äldre dagar, Johan. Att vi är makthavare, att vi är starka opinionsbildare, att vi når många. Och skulle man vara självgod och pompös så skulle det vara rätt lätt att tro att de känner sig utmanade av det vi gör. Vi kommer ju aldrig konkurrera på SVTs domäner på det sättet och kunna sabla ner dem. Men det finns ju en kraft i bakgrunden här som de förmodligen är rätt rädda för. Alltså, de borde ha fått sig en liten näsbränna av det här. Och de som har drivit med dig tidigare har ju fått sina näsbrännor också. Så att möjligtvis är det så att jag tror inte att SVT hade som mål att ge sig på mig som person för att jag tystade mig i debatten. Utan jag tror att de hade en helt annan måltavla som de inte träffade. Och sen vart det som det vart och de gjorde bort sig rätt så kapitalt. Det är mer företeelsen sociala medier som de kanske var ute efter. Ja, precis. Så jag fick klä skott lite grann för det. Det finns ju som sagt en hel drös med andra sidor på Facebook och bloggar som är helt anonyma. Det var ju lite grann det som SVT sköt in sig på när man skrev att det här är en anonym sida som driver opinionsbildning för att sabla ner folks bild av svensk sjukvård. Och jag skulle vilja säga det att anonym, nej, det är inte det. För alla som mejlade och frågade eller skickade en kommentar på sidan fick alltid svaret att det är jag. Jag kunde lika gärna ha sagt skit i det, den här sidan drivs av folk i vården, men ni behöver inte veta vilka. Jag har alltid svarat att det är Fredrik Antonsson, underskötare, som driver den här sidan. Och det, om SVT påstår att de har grävt fram mitt namn så behövde de bara krafsa lite i sanden för att hitta den. Det var ju liksom inte ett gräv ens. Så att överhuvudtaget kalla det en anonym sida, det är jag ytterst tveksam till. Det här programformatet heter ju konfliktzon. Och jag själv upplever en
viss mått av konflikt mellan så att säga, det sociala medielandskapet och det traditionella. Hur upplever du det? Ja, och det har blivit ännu tydligare nu i spåren av terrordådet skulle jag vilja säga. När traditionella medier kastar sig på de sociala medierna och skyller på dem för att man själva gick ut med en hel drös med felaktiga uppgifter minuterna, timmen efter terrorattentatet på Drottninggatan, där man hela tiden lägger skulden på sociala medierna. Tittar man hur Thomas Mattsson agerar eller hur Sveriges Television svarar upp mot dem som tycker att det kanske inte var så begåvat att börja prata om skottlossningar vid Fridhemsplan eller vid Globen på Hötorget och så vidare, så kommer hela tiden att det var de sociala medierna som spred det, det var det. Men de återupprepar det så att säga. Där finns ju då det här traditionella mediernas syn, så att säga. Vi klankar ner på dem så fort som möjligt. Det är oss ni ska tro på, de sociala medierna ska ni inte lyssna på. Och även när de själva gör fel så använder de sociala medierna som någon sorts scapegoat, så att säga. Jag tycker det var bra att du tog upp den här skottlossningen vid Fridhemsplan, för det var ju ingenting. Nej. Men de som spred störst och mest var de traditionella medierna. Precis, både TV4 och SVT. Jag satt och zappade mellan kanalerna. Båda de körde med samma uppgift. Och jag hade nära och kära som skulle åka in till stan. Och från den platsen de skulle åka så skulle de landa vid Gullmarsplan som ligger i direkt anslutning till Globen. Även där talades det om skottlossning vid Globen. Det fanns ingen skottlossning vid Globen. Nyheten spreds av Stadstelevisionen och den spreds av TV4. Så att... Och det får vi då höra efteråt att det är de sociala mediernas fel att det är på det sättet. Ryktespridning kanske startar i de sociala medierna. Det räcker med att någon skriver en tweet eller en Facebook och sen så går det snabbt. Jag blev varse terrorattentatet förmodligen långt innan alla andra i vänkretsen. För jag hade en kompis på Facebook som la ut en status. Lastbil kör på Drottninggatan, terrordåd, utropstecken. Tittar jag på den tiden när det är publicerat så är det 14.53. Det är samtidigt som första SOS-samtalet. Och jag satt framför tvn och framför tidningarna, deras webbsidor, och kollade hur snabbt det skulle ta för dem att komma igång. 7 minuter senare hade inte SVT kommit igång. 7 minuter senare hade inte TV4 kommit igång. Aftonbladet hade fått en flash där det stod att någonting hänt på Drottninggatan. Detsamma gällde på Expressen, men det var ingen mer information än så. Så att jag satt 7 minuter innan, så de sociala medierna kan ju fungera fantastiskt bra också. Det får ju folk att styra bort från en miljö till exempel. Nu hade jag ju tur som kände en som var på plats. Det där är ganska intressant som du tar upp, för att jag var inte medveten om tidsaspekterna här. För public service, det vill säga Sveriges Television och Sveriges Radio, är ju faktiskt en del av vår krisberedskap. Mm. Att de var så pass långsamma i relation till så att säga, tabloidmedia. Ja, sen tar det säkert tid för dem att skaka fram en vettig person. Alltså, tittar du på de människorna som de skickade ut som reportrar i Stockholm den fredagen, så var det ju folk som inte var vuxna sin uppgift. Det var ju som sagt lallande journalister som sprang omkring och störde polisen i sitt arbete. Som var helt desorienterade i tid och rum. Så att jag skulle vilja säga att visst, det är jättebra att vara på banan snabbt, men se till att få dit en bra programledare och se till att få ut en vettig reporter. Det funkar liksom inte att skicka ut en vilsen tant med mikrofon och börja jaga poliser och försöka störa dem. Och där visar ju då den traditionella medien sin svaghet jämfört med oss i det sociala medielandskapet. Jag har ju sett folk som har gjort betydligt bättre grejer på sina egna bloggar än vad Sveriges Television och TV4 lyckades med i början. I USA så brukar man prata inte om sociala medier på det sättet, utan man pratar om citizen journalism, det vill säga medborgarjournalistik, bland annat det som har byggt upp Huffington Post. Mm. Ser du, så att säga, utifrån ditt perspektiv, jag har en viss uppfattning, men ser du utifrån ditt perspektiv någonstans där nya medielandskapet, om vi säger att Fredrik Antonsson representerade nya och sociala medier och det traditionella som kan samverka och utveckla istället för att se det som en konflikt? Det är ju det mest naturliga skulle jag vilja säga. Alltså, jag är ju beroende av att gammal media fungerar väldigt mycket. Som en enmans tankesmedia som jag själv betraktar mig ibland, så har man inte möjligheten att sätta sig och gräva. Man är beroende ibland av tips som man kan följa upp. Men väldigt mycket av det jag skriver om är ju sånt som har grävts fram i de etablerade mediekanalerna och som jag reflekterar runt omkring. Så att jag ser ju någon sorts symbios där.
både du och jag är beroende av att traditionell media fungerar som vi vill att den ska fungera. Just nu är den rätt dysfunktionell. Men och de kan ha glädje av oss. Definitivt. Vi kan ju göra våra egna. Jag har ju fått en hel del bra tips som man inte kan köra ut just med tanke på man vet riktigt inte hur ska det här landa och så vidare. Men jag är på väg mot någonting mycket större än vad jag trodde när jag började blogga. Då trodde jag att jag bara skulle vara en veritabel dyngspridare i debatten och bara spruta ut mina tankar och åsikter om allting. Nu har jag blivit en mer... Kalla mig balanserad, det är ju helt fel omdöme. Det är helt fel omdöme. Men jag är betydligt mer balanserad idag, eller mindre obalanserad än vad jag var för ett tag sedan i alla fall. Och det har att göra med att man är på väg mot någonting annat. Vet du vad? Nej, absolut inte. Jag trodde inte jag skulle vara här för ett år sedan heller. Jag trodde inte att Sveriges Television skulle göra någonting om någonting som jag gör. Och vika rätt mycket tid åt det. Jag trodde inte att det skulle bli omtalat i svensk media. På det sättet som gör nu i lördags fick jag ju vara med på medierna till exempel. Och sitta och prata där. Trevlig journalist. En av de som gjorde mig övertygad om att det finns vettigt folk också på de traditionella kanalerna. Som satt med mig på en pizzeria. Vi hade ett jättebra snack och jag tycker det landade rätt bra också. Ja, som du vet har jag min egen relation med SR-medierna. Ja, precis. Men jag tror inte var med den här herren, för i sådana fall så lyckas han spela bra. Men du borde alltså enligt ditt sätt att se på det hela, det borde finnas inte en konfliktyta utan mer... Nej, jag tror att de gamla medierna har stor glädje av att använda de nya medierna på rätt sätt och inte gå i clinch med oss istället. Jag tror inte de tjänar på det. SVT brändes rätt så rejält nu. Och jag tror att det finns fler som kommer brännas ifall de söker en konflikt med de nya medierna. Alltså, både du och jag har ju egna relationer med enskilda journalister. Mm. Även fast vi så att säga, är i konflikt med redaktionsledningarna. Ja, eller precis. Konflikt om vi, tror jag, så att vi tycker mindre om dem. Så är det. Den politiska bloggen, är den död? Nej, absolut inte. Däremot är den partipolitiska bloggen stendöd, skulle jag vilja säga. Finns ingen blogg som idag kan användas för att trumma ut ett politiskt budskap för något parti. Det framstår som ihåligt. Folk skulle inte läsa den typen av partistbloggar som du och jag en gång levererade. För det var ju faktiskt så. På den tiden när Netroots började och jag var moderatbloggare så var det ju, alltså jag kan gå tillbaka till mina gamla inlägg. Det är så man vill sätta fingrarna i halsen och kräkas. Jag sitter och skriver ett inlägg om när jag är uppe och lyssnar på Fredrik Reinfeldt på Mossebacke. Det är så fruktansvärt vämjeligt så här, efterhand att läsa den partistsmörja man skrev. Alltså, den människa som läste det kan ju absolut inte ha blivit moderat. Alltså, även om man stod och tippade någonstans på kanten så måste man ju tycka, vad är det här för patetiskt jävla gäng som håller på att dyrka någon fadersfigur som håller ett tal till de trogna och lojala. Och det är samma sak med er på den röda sidan. Nu säger jag er, för du var på den röda sidan på den tiden, Johan. Så var det, ni raggade inte några nya socialdemokrater med detta skrivande. Det var inga nya sossar som föddes av Netroots gemensamma arbete. Möjligtvis så lyckades man få att de som var engagerade i partiet och var lite mer engagerade och driva opinion på sitt håll. Alltså, men den typen av politiska bloggar, den var ju... Man trodde att den funkade på den tiden, men jag tror att vi var helt fel ute från början. Om jag säger så här, jag tog en kopp kaffe för några veckor sedan med en styrelseledamot i Moderaternas partistyrelse som sa följande till mig. Vi lider idag av att det finns ett så att säga, debattpolitiskt underskott i riksdagen. Mm. Och debatten har flyttat ut i sociala medier. Mm. Och den här personen sa att det är både en styrka och en svaghet. Personen i fråga var glad för det politiska engagemanget som finns i samhället. Men var bedrövad över, i det här fallet, Moderaternas avsaknad av internpolitisk debatt. Mm. Och framförallt hur det ser ut i riksdagen idag. Mm. Vad är din kommentar till det? Stämmer säkert. Han eller hon har ju säkert helt rätt i det. Jag skulle vilja säga det. Det är bara att titta på hur Moderaterna nu när de har stöpt om sin politik för vilken gång i ordningen.
När Anna Kinberg Batra skriver en debattartikel, då skriver hon inte vi har lagt om. Nu skriver man jag har lagt om kursen. Och det tyder på att den diskussionen som eventuellt skulle ha varit, den har ju inte existerat. Utan hon har bestämt sig för att lägga om Moderaternas politik när det gäller migrations- och integrationspolitik. Hon har bestämt sig för att lägga om försvarspolitiken och allting. Och då i mina ögon så blir det inte speciellt trovärdigt. Och vad som handlar om det här debatt i riksdagen och så vidare. Socialdemokraterna har ju alltid varit extremt duktiga på att hålla sina riksdagsledamöter lojala. Speciellt när de sitter vid makten. Så där förstår jag om det är stendött med debatt och diskussion. Moderaterna har ju varit extremt lågt i tak under hela Reinfeldt-eran. Även om det finns de som påstår att det börjar bli lite bättre under Anna Kinberg Batra, så hör jag båda versionerna därifrån. Ja, som du beskrev, vi la ju ner, eller Socialdemokraterna la ju ner Netroots då. Mm. Och Netroots var ju ett nätverk på 300 oberoende eller då självständiga bloggar i alla fall. Startades av Mona Sahlin. Mm. Jag var själv med på uppstartsmötet då, där de sa att jag vill verkligen att ni ska vara i opposition mot även mig. Sa hon. Mm. Och det måste jag säga, man kan säga väldigt mycket om Mona Sahlin, men det gjorde hon bra faktiskt. Mm. Att det, under hennes ledning så fanns det i alla fall en viss självständighet bland det här. Men även fast jag kan hålla med dig att när, i valrörelsen det jag skrev då, det är väl ingenting som jag tänker lämna in om det går att ansöka. Det går inte ens att hitta längre, Johan. Du har väl dödat den bloggen? Jag har dödat den. Mm. Lätt insedda skäl för vissa saker är så dåliga. Nej, det. Men vad jag tänkte på, det är det att... Och där var det två tjänstemän då som faktiskt la ner Netroots, för att de förklarade då för verkställande utskottet att den politiska debatten på nätet fungerar inte så, som på det här sättet tidigare. Va? De här två personerna vill inte svara på hur det fungerade, utan de undvek då den här VU-ledamoten sedan dess. Då. Mm. Och, den ena har lämnat partiet och tjänar pengar som konsult på något sätt, och den andra har då blivit befordrad till att vara presskontakt på ett av departementen. Mm. Och det här, nu har man börjat inse att det här, det var ju ett väldigt dumt beslut i Socialdemokraterna att lägga ner den här. För det var en opinionsbildande kraft. Och bland annat under tv-debatterna så var det en otrolig styrka att kunna ha kanske 300 på sociala medier som låg och faktakontrollerade till exempel hur Anders Borg använder sig av statistik. Mm. Så kunde det komma live nästan att han hade tolkat statistik fel. Mm. Eller att han använde sig av felaktig, alltså gammal statistik eller ett felaktigt urval. Så det fanns ju en oerhörd styrka det. Men det la de här två tjänstemännen då i Socialdemokraterna ner. Nu håller man på att försöka bygga upp någonting. Det fick jag reda på. Mm. Vi hade ju partikongress då i förra veckan. Mm. Fick jag reda på. Men jag tror inte på ett personligt plan att man kan bygga upp det igen. Nej, tror inte jag heller. Inte på samma sätt i alla fall. Och vi i Moderaterna, om man nu får säga vi, för jag var ju en del av dem på den tiden, vi hade ju ingen motsvarighet överhuvudtaget. Vi försökte på något sätt efterapa, men det blev bara ett embryo av något som inte hade en chans att växa heller. Socialdemokraterna är en folkrörelse, det var aldrig Moderaterna och gick liksom inte att skaka liv och sånt. Men om vi nu ser på för det här är ju en konfliktzon. Det här är ju kanske en mycket, mycket tydligare konfliktzon än mellan Aftonbladets ledarsida och Expressens ledarsida. Mm. Det här är någon form, det här händer i realtid. Mm. Folk kastar invektiv på varandra och sånt där. Mm. Och hur ser du, vi skriver nu april 2017. Mm. Vad är det för tid vi går till mötes nu? Tycker vi att det är smutsigt idag, så kommer det vara väldigt mycket smutsigare om ett år. Då går vi in i valrörelse ungefär vid den här tiden. Det kommer bli väldigt körigt. Jag har ju inte på något sätt bidragit till att hålla debatten ren. Det skulle jag inte vilja påstå. Jag har ju snarare varit tvärtom på många sätt och vis. Men jag kommer nog framstå som en närmast albino jämfört med mycket annat som kommer röra sig på nätet om ett år. Tittar du på de som är bäst på att driva nätpropaganda, så är det Sverigedemokraterna. De är fantastiskt duktiga på det.
De kommer ligga i ett vinnarhål. Dessutom så är de inte de som spelar spelet renast jämt heller, skulle jag vilja säga. Men de kommer fira triumfer genom att använda nätet på rätt sätt. Alla andra kommer vara förbikörda så det bara sjunger om det. Och i och med att Sverigedemokraterna ligger i vinnarhålet så kommer alla andra som är emot Sverigedemokraterna, som till exempel Aftonbladets ledarsida eller DNs ledarsida, kommer vara tvungna att ta till sådana varianter av skamgrepp så att det kommer bli direkt kontraproduktivt det de gör. För att du säger det egentligen, det att Sverigedemokraterna, eftersom de har ju gått från inga resurser alls till massor av resurser, men de har alltid varit beroende av gratisverktygen. Mm. Vilket innebär att de har visat en väldigt stor god förmåga att anpassa sig och utveckla kompetens inom gratisverktygen och som de sociala medier. Men vad du säger nu, det är det att egentligen att det här med sociala medier, det kommer bidra till så att säga, en ökad konflikt mellan traditionell media. För att du nämnde Aftonbladet, du nämner DN, som kanske de tydligaste som tydligast position mot Sverigedemokraterna. Ja. Och de måste växla upp för att på något sätt kunna jobba mot det som sker på dem. Och då förstärker det konflikten mellan sociala medier och det traditionella medielandskapet. Istället för, som du och jag som hellre skulle vilja se, en utveckling i mer symbios och samarbete. Mm, mm. Sen ledarsidor är ju ingenting som varken du eller jag ska samarbeta med. För det är ju en annan grej så att säga. Mm. Däremot så har vi ju glädje av nyhetsrapportering. Dra nytta av varandras kunskaper på den fronten mer, skulle jag vilja säga. Mm. Ja, hur 2018 ser ut, det återstår att se. Men jag delar nog din uppfattning om att det blir inte så kul. Det blir inte så kul. Yes. Tack ska du ha, Fredrik. Tack för att jag fick komma.